Det är jag som kör det här förbannade tåget. Det är det fan. Alla bord. Du blir åka av. Är det så att vi faktiskt typ följer missionet för en gångs skull? Nej, kan inte vara. Torgny, vad håller vi på med? Det kan vi inte göra. Jag vet inte. Då kanske Oskar blir nöjd med oss eller något. Usch, det vill vi inte. Tänk om vi skulle ha en felfri spelomgång. Nej, men säg inte så. Nej, jag blev lite obekväm faktiskt. Ja, men fan, nu är vi ju relativt nära ändå. Hon flickan sa. Hon säger så mycket, den där tjejen. Snart så. Jaha, fan, hon snackar. Han inne. Usch då. Så, nu lotade jag. Är du nöjd nu? Är du glad? Ja, är du stolt över mig? Ska vi gå och sälja nu också, Johan? Men det känns ju som att det är det enda vi gör. Ja. Det är prio ett för dig, Johan. Det är att sälja skit. Tycker du att jag är en fattiglapp? Ja. Du kommer dö som en fattiglapp. Tycker du att jag kanske föddes som en fattiglapp? Mm. Ja. Är det till och med så att du tror att jag kommer dö som en fattiglapp? Ja. Men vilka kommer sakna mig då? Inte alltså, ens lussen. Inte ens dem. Oj. Det känns ju lite sorgligt på något vis. Du har ju inte ens några löss. Nej. Kommer de hjälpa mig med min fula man? Tvätta dig, gommen. Ja, gör rent min tunga. Bara skrapa han ren. Johan. Det är geggigagom. Geggigommen. Åh, oh, gegga med gom. Ja, men fy fan. Det sa flickan. Tänk om hon hade sagt det. Fy fan. Ja, man vet inte riktigt. Jag vet inte om det hade varit tändande eller bara motbjudande. Lite grann av båda dera. Lite A, lite B. Jo. Ja. Jag visste det, första Borderlands-staden här är. Vad sa? Det är staden från Borderlands 1. Ja. Det har jag inte spelat. Spoiler alert! Jag går direkt på tvåan. Som pojken sa. Som man gör. Upp i kanelkojan. Nu ska vi se. Klockar vi den då? Vad tog det? 3 minuter? Du kan köpa en klassmod för typ 12 000 i butiken. Ja! Vad gör den? Jag vet inte. Assault Rifle Accuracy plus 36%. Dra ner skölden med typ 200. Och du får plus 3 locked and load skill. Okej. Okay. I don't know. Tror inte det är något för dig. Nej, alltså accuracy är det ju liksom ingen fel på, så att... Ödmjuk. Oj. Loot. Nej, men ta inte allt, ni jävla... Men loota sönder allting. Jävla... Snipp... Skjut in i smeten så går det bra. Så fick han. Johan, kommer du in? Ska jag komma in i dig, Torgny? Kom in i mig. Nu kommer jag in i dig. Hela vägen in. Oh. Jag försöker pressa mig in nu. Oh. Är jag med? Nej. Nu är du med. Eller nu är du med. Är det lite tveksamt om jag är med? Det känns inte riktigt. Men jag hatar när det händer. Det är ett seriöst problem. Skratta inte. Hur kan det vara ett seriöst problem för dig så fort du tänker på Lena Endre? Oj. Oskars skärm gick sönder. Nu slog det i där. Glasskärvor i ollonet. Oskar. Aj, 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 aj. Fy fan i helvete, vad ont det gör. Aj, aj, aj.
borde söta mina ändre länge. Kommer inte tycka det här är en vacker syn. Vad ska du säga? Vad ska du göra? Jätteont att docka. Slå ni Fifi? Nej, nej, det tänker jag inte göra. Åh, kul. Rätt i geggväcket bara. Fan, vad det smällde. Det är geggväck. Det låter så äckligt. Mysgrottan eller? Ja, mysgrottan. Markera den i mysgrottan. Men, dö robot... korv. Nu kommer drönaren här. Men det här huset är väl inte så svårt att komma in i, eller? Säg inte det du. Nej, för jag fan höll på i evigheter att försöka komma in här. Eller komma upp på huset. Ja, men sa han det också, eller? Nej, det var han som sa det. Ja, han sa ju det. Johan, kom. Mm-hmm. Ta saker. Nej, jag ska bara loota. Ja, men ja, vi var på samma ställe. Ja, där inne. Loota där inne. Jag lootar vart jag vill! Nej, men... Torny, rör inte de där. Jävla nackar, rör dem inte för fan. Jävlar. Johan, ta dem där då. Men det är så jävla mycket torn i vägen. Det är inte alls mycket torn. Titta vad smal han är. Det är inte smal. Jag har bara långa muskler. Har du sålt allting nu? Nej, jag har inte hunnit med. Jag har ju skjutit robotar. Men in och sälj då. Ja, men jag är ju på G. Damn. Han tar så lång tid att sälja skit för. Du stressar mig ju så jävla mycket. Men jag fattar inte. Gris. Du har ful i mun. Torny, vad ful i mun? Nej, men sluta. Vill du prata om det? Okej. Okay. Det är lugnt, Torny. Vi finns här. Nej. För din nej, fula nej. Mun. Åh. Oh. Åh. Oh. Hur går det, Johan? Det går bra, jag kommer. Skynda dig. Torny på vägen. Helvete Torny, om du trycker på. Det gjorde han. Han tryckte. På knappen. Det är brast. Oj, nu drog jag ett gammalt skämt, det var inte meningen. Åh nej. Förlåt. Verkligen förlåt. Ha! Fan! Tji fick du! Pilota dig! Pilota dig, motherfucker! Sluta ta LSD när du spyr. Tid! Är Borderlands... Har du slutat ta LSD när du spyr? När du spelar? Jaha. Du spyr får du också göra. Alltså, varför skjuter ni på varandra utan att du är det? Rätt. Nu ska inte du komma och vara logisk här, Torny. Vi gör det här för tittarna. Hade vi inte kommit någon vart. Men vad ska tittarna bry sig om, de, om ingen av er dör när de går ut på? Fan. Håll käften, Torny. Sluta kasta missiler. Kom inte och sälja den sen. Nu ska vi gå och sälja oss på skit. Kom. Okej, okay, Oscar. Du är så bra ledare, Oscar. Hej, Johan, nu kan du in och... Johan, in och loota här nu. Det är nej. Oj. Vastistas. Det låter lite här. Som att du så här leder en dagisklass, typ. Ja, det gör jag. Ja. Det är precis vad du gör. Jag vet inte vem det är som har utrustat en bazooka med en bajonett, men det är ett fantastiskt grepp. Den tar vi. Ah. Sa flickan det? Det sa hon säkert.